Hei, jeg har fått en fråga om jeg hadde kunnet gjøre en sminkvideo, så ja, da tenkte jeg gjøre det. Så det jeg anvender først, det den her, fra Maybelline New York. Så da bare jeg sprit den. Så da, og da var jeg klar med den. Og efter det så tar jeg et pudder, bronzing powder från H&M. Och tar en borste från H&M också. Och sen efter det så tar jag en mascara. Vet inte riktigt, den är från Kicks tror jag. Den heter Wild Mega Volume. Där som ni kan se. Och så sätter jag på den nu. Men nu så tar jag typ upp ögonfransarna för att ska jag se vad jag har den här, för sen så använder jag alltid en kajal där. Den är från Kicks, så jag kommer tillbaka nästa lite på den. Ja, och sen så tar jag en annan mascara på underfransarna. Och den heter Super Waterproof Mascara. Så här ser den ut. Min mamma köpte den till mig, men jag tar den på underfransarna för de är mycket bättre då. Så jag kommer snart tillbaka. Så, och då blev mascaran så här totalt. Så, yes. Och sen så tar jag alltid ett läppstift. Detta har jag beställt från Yves Rocher. Det är jättebilligt där. Kostar kanske några kronor för detta läppstiftet. Och det ser ut så här. Ja, nu ser ni inte så bra. Så. Så då tar jag på mig det nu. Så, nu har jag tagit på det. Sen så, ibland så fyller jag i mina ögonbryn, men jag kan fylla i dem nu om ni vill det, så yes. Ja, och så där, nu har jag fyllt i ögonbrynen. Det blev bara lite snabbt, hur ni ska kunna se. Riktigt slarvigt gjort nu, men ja. Så här blev jag sminkningen. Ja, så här blev den då, sminkningen. Ja, och så här blev det då när jag släppte ut håret. Mitt hår har inte fixat, så jag ska typ fixa det eller så nu. Men ja, hoppas ni blir nöjda. Ni får typ få tag i mig på något sätt om ni vill ha fler videos. Sminkvideos eller sådär. Eller några andra videos, så hörs vi. Puss hej!